Mikael Samuelsson, välkommen till Djurgården. Tackar, tackar. Ja, det var första träningen idag nu med ditt nya lag. Hur kändes det? Det kändes bra. Komma på plats och träna med killarna, lära känna dem. Så det var bra. Och för de då som undrar vad du har gjort under sommaren, vad har du haft för i sommar? Ja du, jag har skickat hem lite grejer från USA. Framförallt har varit hemma i vad är det, 6 veckor nu, så det har gått i ett. Jag trodde det var svårt att komma in i USA med alla papper och sådär, men det är minst lika svårt att komma ur det landet så att säga. Men så det har varit full fart med det. Annars har jag umgås med familjen. Det har varit skönt sommar, så tillgång till vatten har varit skönt, så, och det har vi haft. Så, mycket bad, mycket sol. Sen hade vi haft en hockeyskola förra veckan som så det var lite jobb med också. Ja, för det lät lite intressant det här med hockeyskolan. Vad gör du där? Det öppnar jag ifrån Mariefred. För att få igång den ungdomssatsningen i Strängnäs kommun så har vi börjat hålla på med hockeyskola. Det börjar vara fjärde året nu. Så det är bra rullians på det och bra drag efter det, så vi försöker utveckla det hela tiden. Så det har gått framåt. Och du har även tränat i Segeltorp med lite NHL-spelare? Japp, ja, det hör ni med också. Jag tränar på förmiddagar, både fys och is. Och, ja, men det är skönt, det är klart man måste hålla igång. Jag tänkte även på det där med flytten. Alltså, hur går en flytt till från när man ska liksom flytta allting från USA till Sverige? Ja, du, wow, bra fråga. Börjar med inpackning i huset, sålde huset i Detroit. Kommer långtradare, hämtar upp alla saker som vi packar in i en stor container, skippar över. Det är hushållet, sen är det bilar och lite annat som man skulle vilja ha med sig hem som vi hade. Sen tar det 6 veckor, sen kommer det till Göteborg och även i Frihamnen i Stockholm. Så man får hämta ut sakerna eller bli hemskickade dit man vill ha dem. Så lite mix och pappersjobb med det, så lite telefonsamtal. Men de bara packa upp. Och nu är det då i Djurgården. Hur kom det sig att det blev just Djurgården? Det är lite olika anledningar. Jag ville spela i elitserien, eller i SHL. Det var en anledning. Jocke Eriksson och jag har spelat i ungdomsåren och junioråldern och även i A-lagshockey. Så vi har sagt till varandra att får vi en chans att spela ihop så skulle vi gärna vilja göra det. Sen nu tog Challe kontakt under sommaren. Så vart det så då. Så det är också riktigt kul. Plus att det är kul att komma till Stockholm och spela för en Stockholmsklubb också. Så det är en liten mix av olika anledningar. De som inte känner dig som spelare, vilka är dina styrkor? Försöka ligga i hela tiden, varje byte, varje match. Så det kanske kommer se så mycket, jag vet inte, finesser och så. Men hyfsat spelförståelse, men förhoppningsvis bra lagmoral och ligga i varje byte. Försöka hjälpa laget det, den vägen. Och det är en ganska ung trupp också, kan du bidra med en hel del rutin kanske? Ja, det borde jag kunna göra. Jag har varit runt lite nu sådär. Så. Men det där faller på plats allt eftersom med truppen. Jag har hört att det är bra karaktär på de unga killarna också. Så jag tror inte att det är så mycket att säga eller göra så. Inte först i hand. Är det någonting så får vi ta upp det i så fall. Men jag har hört att det är bra karaktär på dem, vilket är grymt bra. Och stor rink också? Absolut. Ja, det ska också bli kul. Det är lite annorlunda spel. Det återstår att se hur annorlunda det är. Det var ett tag sedan jag spelade här, men det går säkert bra. Och om vi blickar tillbaka då på dina senaste säsonger, det har inte varit jättemånga matcher för dig. Berätta om det. Ja, det har varit. Mina 2 sista år var det inte speciellt bra, den biten. Jag hade väl velat gå ur NHL på ett annat sätt, men nu är det som det är. Det är ingenting man kan kontrollera direkt. Förra året kände jag mig helt okej. Okay. Det var andra omständigheter. Tränat förtroende bland annat. Och kanske året dessförinnan bidrog lite grann att jag var mycket skadad. Han hade inget större förtroende för mig förra året. Då, så att säga. Så det är väl de bitarna. Jag tror att jag fortfarande har lite mer i tanken att ge och sugen på att spela bra hockey. Om du då ser, vilket är det bästa minne från NHL? Ja, bra fråga. Det är många, många minnen jag har därifrån. Men första matchen var speciell och även den matchen när vi vann Stanley Cup också väldigt speciell.